Hej allihopa och välkomna till en ny video. Nu så ska jag gå och hämta ett paket. Eller jag ska cykla faktiskt. Cykla och hämta ett paket som jag har beställt ifrån Coco Panda. Nu har jag hämtat mitt paket från Coco Panda. Nu ska jag bara få upp det. Alltså det här med att öppna paket och ha naglar och alltså jag måste hämta en kniv. Jag tog en sax. Ska vi se. Jag har alltså köpt lite saker ifrån Coco Panda. Alltså jag tycker om Coco Panda för att där finns det en kategori där det står liksom så här: det här är veganskt liksom. Så jag tycker att det är asbra. Även fast jag inte bara köper veganskt smink, så tycker jag att det är jättebra för de som gör det. Här är allting som jag har beställt. Ska vi kolla. Öppna, öppna, öppna. Okej. Här i, ska vi se. Det första som jag tar upp är Brun utan sol från Coco Brown. Jag har aldrig provat den här förut, men det ska bli kul att göra det. Och det är limited edition. Och det står att man ska skaka den, spraya på tärningshandsken och applicera. Vänta 1-2-3 timmar och skölja av. Yep. Men när jag gör min brun utan sol så brukar jag sova med den. Sen så tvättar jag bort den på morgonen. Men nu ska vi se. Och jag tog extra dark. Så att vi får se hur den blir. Sedan så är det en treatment mask för håret. Som är paraben- och sulfatfri. 100% vegan. I vegansk. Ifrån Binor. Och det här är från samma märket som jag har mitt conditioner ifrån. Och det tycker jag är bra, så att vi får se hur det här blir. Hoppas att det är superbra. Sedan så har jag köpt en ny beauty blender ifrån Shellas som ser ut så här, blå. Och jag behövde en ny för att den andra är äcklig och jag är sämst på att rengöra den. Så att ja. Sedan så har vi lösögonfransar. Adele Wispies. Svarta. Ser ut så. Sedan så har vi Adele. Såna här individuella fransar. Ni vet att jag pratar om att jag brukar göra egen fransförlängning hemma. Och då tänkte jag att istället för att klippa av dem som jag brukar göra, så köpte jag de här. Så vi får se hur det blir med det. Jag köpte ett nytt lim från Duo. Bästa limmet tycker jag. Köpte en primer ifrån Milani till ansiktet. Och jag hoppas att den också är jättebra. Så att den helt enkelt. Sen så har jag köpt en eyeliner också från Milani. Det här är deras, ja vad heter den då? Eye Tech Perfection. Hallå. Snälla, klipp upp då. Så,
så här ser den ut. Och jag har sett liksom andra såna här. Då så skriver man av. Sen så har vi en topp här. Och sen så... Den här ska bli kul att prova. Sen är det två saker kvar. Det är ett läppstift ifrån Milani. Japp. Som heter... Nummer 25... här. Naturally Chic. Och den ser ut så här. Naturlig fin färg, hoppas jag. Sista grejen är ett torrschampo från Girls Only. Och det här fick man med gratis, för att jag handlade för så mycket så fick jag med det här gratis. Och jag har aldrig provat det här. Jag tog, det är arganolja i, så det är jättebra. Jag tog det som skulle vara för blond, för blont hår. Det luktar typ hårspray. Men ja, jag hoppas att den här är bra, helt enkelt. Superbra. Jag är nöjd med köpet så här. Jag har ju inte provat någon av produkterna än. Förutom att jag har haft de här fransarna förut och jag har provat det här limmet förut, för det är det limmet som jag använder. Annars har jag inte provat någon av produkterna förut och det ska bli jättekul att prova. Så ja, tack så jättemycket för att ni kollat på dagens video. Jag hoppas att ni gillade den. Som sagt, det blir mycket hals nu, men ja, det blir så, helt enkelt. Ha det jättebra, så syns vi. Glöm inte att prenumerera. Hejdå!